Det är dags att laga mat. Jag har någonting, jag har en hemlig ingrediens här, den här burken. Vi ska lukta på det. Det ser ut som vatten. Luktar sprattelvatten. Precis. Så det ska bli då pasta med vodkasås. Vodka alla penne eller vodka alla fuchsellini. Ja, det blir då med bönpasta till. Lite annorlunda, men det funkar. Och kyckling. Och så tänkte jag att vi skulle då fräsa upp lite pak choi. Börja med att fräsa på tomaten. Jag har satt på pastavatten på spisen där borta. Olivolja. Vi har ett par delade schalottenlökar, men de ska plockas upp. Det är mest för smakens skull. Tre klyftor vitlök pressas, vet jag. Ska det förgöta till så här i oljan. Ett par minuter. Inte brännas. Tomatpuré, gärna dubbelkoncentrerad. Vi ska låta tomatpurén rostas ungefär upp mot 10 minuter ihop med vitlöken. I med en liten skvätt vitvinsvinäger. Vodka. Grädde. Och blanda runt och så ska det smaka som med salt och peppar. Det ska i pasta, vatten ska i pasta, parmesan. Parmesan. Och pasta, vatten. Vi tar smak av. Gudomligt. Vi tar lite salt. Och vitpeppar. Nymald. Här kan man göra som man själv vill. Vill man svartpeppar så tar man det. Jag tycker vi ska smaka av såsen. Helt fantastisk. Och så går vi med pastan. Och så smakar vi av en pasta med lite sås. Lite mer salt så. Och likadant vitpeppar. Ost, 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 ost. Nu vänder vi runt det här så får det götta till sig en liten stund till. Sen är det klart, det är dags att plejta. Ja,
Vi har en burrata också som ska användas. Ja, nu är det dags att plejta. Vi börjar med att ta pastan med den goda vodkasåsen. Oj, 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 oj. Och lägger vi på en halv burrata. Lite persilja. Pak choi. Och kyckling. Men låt mig presentera vodkapasta med krämig burrata och kyckling. Ja, vi tar väl och smaka. Mm. Halleluja. Jag tror jag blir religiös här. Så gott. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag idag på ett eller annat vis inspirerat till en sån här god rätt. Så ses vi ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!